Okej, så där, nu är det nästa dag. Jag har fixat mig klart nu och ska far iväg. Det här är min klänning då. Den kommer från NAKD. Har en sån liten slits där. Så här i ryggen. Och så här här. Så nu måste jag far. Jag har skitbråttom och jag kommer bli sen. Men jag vet inte hur jag ska göra med vloggande. Jag skulle vilja alltså filma. Ja, jag tar med stativet bara och börjar rigga upp där. Okej, no, men nu måste jag för. Jag packar grejerna till Jeppis också, men jag har inte hunnit äta något. Så jag vet inte hur det ska bli. Jag sätter en stor, eller den här oversized kavajen nu också på. Okej, men nu måste jag för. Men nu har jag inte en del. Den som gör att kameran sitter fast. Så nu kan jag inte filma om det. Men det går också. Jag var värst kvar på liv att jag på äldre boende idag. Fina gubbar! Här är en hälsning kvar. Nu ska vi hästa bara. Hälsningar av hashtag AB22. Vi får se vad jag gör. Hallå bästa abiturienter! Okej, så där. Nu är klockan 17.09. Vi har haft julfest. Vi har fått lussebulle och tripp. Och ja, nu har jag bytt om från min klänning till läderbyxor, en sån här vit topp och sen en stickartröja. Och sen jackan på. För att nu ska jag då få iväg mot Jeppis och då behöver jag mycket kläder så att jag inte fryser bilen för jag får inte ha så mycket värme då vi inte har så mycket batteri. Men yes, så nu drar vi iväg. Jonas match slutar typ precis när jag kommer dit. Eller ja, nu blir jag kanske lite sen. Men jag måste ju oravise och ladda också och sånt där. Men yes, nu drar vi iväg. And I really love my curls. Nu ser typ inte då det är så mörkt. Hello. Så ser vad mysigt också. Men du är lite avundsjuk kan jag tänka. Ja, jag är väldigt avundsjuk. Det är du som vill sitta med bebis egentligen. Mm, ja. Men jag har halsen. Ja. Vi tar det säkra för det osäkra. Så... Den står vid mitt nattduksbord, trycker på en knapp och så får jag en färdig taska. Och bara ge henne. Yay! Okej, så där nu är jag i Jeppis. Ja. Klockan är 21.53, så 10. Och vi har ätit vår rulla, eller vietnamesisk food. Och jag är skittrött, jag har somnat på golvet typ redan när vi åt. Och nu har vi varit i K-market och köpt lite godis. Där.
Och sen massa slickepinnar. Hur är Felix? Jag kommer typ somna om en timme. Jag börjar spela om en timme då. Ska du börja spela? Ja, jag vet om du börjar spela. Okej. Då så. That's the plan. Och sen imorgon så ska vi far. Jag kommer. Ja, du gör. Och så ska jag ta bort sminket. Vet du vad skönt? Är det jobbigt? Nå ja. Hejdå. Fy så fina julkalender. Gubbar. Jag fick en reindeer. Alltså jag är faktiskt inte heller alls på. Alltså jag vet inte om den här personen skriver här. Det är också olika beroende på vilken region man bor i. Okej, okay, nu är vi i Vasa. It's the next day. Och jag äter croissanter och munk och vatten. Och jag är skittrött. Och klockan är 15:14. Vi ska på sån där volleybollgrej med olika familjer och det där. Så att om en halvtimme ska vi få hemifrån. Så ja, men det är en kvart hem. Hoppar i nu. För jag har inga grejer med. Så jag måste hinna få det fixat. Men ja, that's about it. Och sen ska alla komma till oss och äta efteråt. Och ja, jag vet inte vad det där volleybollsgrejen är. Men det är skönt, mamma och pappa typ kör. Så kan nappa i bilen. Mm. Eller jag vet inte hur långt bort det är. Men jag tror det är kanske 5. Det börjar. Så jag menar, om vi får kvart för 4. Eller är det 4:30? I don't know. Yay. Okej. Man ser inte. Är du? Nah. Ja. What is this place? Ganska konstigt. Starsoft. Va? Jag tänkte alla in. Hej. Jaha. Oj. Det här är ju här. Nice. Oj, är den där färdig där? Ja. Ah. Det är här i hallen. Wow. Long time no see med de här kläderna. Fast, jag vill inte ha strumpor i sand. Fy skytta om man jobbar. Nej, det... Du tog du strumporna? Jo. Bra. Nej, men... Jag sa hopp. My old football. Så nu ska vi spela. Får se om... Jag tror inte det blir något filmat. För det är ju en massa familjer som är här. Så att, jag tror nog inte att man vill vara med på YouTube. Oj, oj, oj. Är du taggad? Shit, taggad. Ja. Jo, inte gör. Är det så att man ska som sova? Nej, inte här. Jonte sköt över. Det var en massa smasher upp i en, två, tre, fyra, fem. Jesus, det var många. Ska vi lägga salladen först eller maten först? Salladen först. Bånen. Flygande Jakob. Mm. Och sen 2 stycken där också. Wow. Det här är jättemycket. Men varför ser det inte ut så? Baserat på hybridisering så kan man också stämma sig olika smink. Det står som inte på boken. Jag känner att fiskar nu var kalaset klart. Och här har vi en middagsgäst.
Lilla Bicke. Man får ju mat. Plikten. Hej. Ja. Kom då. Okej, så nu har vi spelat volleyboll. Vad heter det? The guy next door eller the boy. Någonting av det. Ja, men nu har vi då spelat volleyboll. Det var riktigt kul, visst? Jo. Det var faktiskt very nice. Och det var typ varmt. Alltså verkligen varmt i den där hallen. Sanden var ändå varm, så det var nice. Och sen så kom vi hem, duscha och gjorde oss klar. Och sen så... ja, så duschade vi och gjorde oss klar. Och sen så kom alla hit. Och så åt vi mat. Mamma hade fixat flygande Jakob före. Och sen så fixade hon det sista och ja. Sen var det efterrätten nu och allting. Så det var... Men sen... Oj, sorry. Så det var massa. Alltså tänk hur mycket mat mamma lagade. Visst, såg du hur många det var? Det var skit. Och sen 2 tårtor av varje grej och mockar och allt sen det. Det var skit god. Ja, det var faktiskt väldigt lyckad flygande Jakob. Och nu är klockan 12. Halv. Nej, den är lite mer kanske. Okej, den är 23:32. Så yes, men nu så ska vi kolla The Boy Next Door. Och så ska vi käka slickepinne. Vill du ha? Ja. Ja. Och sen så imorgon så börjar 8:45. Eller 40. För då har de Lucia-program i skolan. Egentligen börjar 9:40, men man vill ju gå och kolla på det kanske. Nej, kanske inte. Jo, jag tror. Så jag tror jag avslutar vloggen här nu. Den tror jag blev ganska lång över hela helgen och så. Yes. Så glöm inte att följa mig på Instagram. Glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Så syns vi i min nästa video, hoppeligen. Hej då!